Tja, jag heter Henrik Albertsson och jag är finalist Årets kock. Nu i sommar tycker jag att ni ska baka petitioner, ett gott luftigt bröd som passar perfekt att ha som snacks. Bara slänga upp en deg, rosta ordentligt i en panna, vänd i ägg, fyll en spritspåse, baka i ugnen tills den får fin färg. Fyll sen med en god fyllning. Jag har valt lite gräddfil, löjrom, lite picklad lök, men du kan fylla dem med lite vad du vill. Så istället för att ställa fram chipsskålen, ställ fram det här. Lycka till och glöm inte att heja på mig i finalen den 16 september.